Matilda Ehrencrantz, ny minister för högre utbildning och forskning. Berätta hur det känns. Det känns naturligtvis spännande, utmanande men också jättekul. Jag är ju idag ordförande för riksdagens utbildningsutskott och får nu ta med en del av de här frågorna som ansvarigt statsråd. Det är klart att det är roligt. Just den alarmerande lärarbristen är ju något som onekligen kommer vara på ditt bord. Kan du berätta hur du tänker kring att lösa den? Jag konstaterar bara att i det här mittensamarbetet som vi nu har inlett i svensk politik så har vi identifierat att vi måste reformera lärarutbildningen. Det måste bli mer attraktiv, det måste vara fler som faktiskt kan och vill välja lärarutbildningen och den måste ha en bra kvalitet. Och det är någonting som jag naturligtvis kommer sätta fokus på nu som ansvarig minister. En del i detta tror jag handlar om att vi måste få bättre förutsättningar att man faktiskt kan jobba på en skola och samtidigt läsa till lärare. För det tror jag öppnar nya dörrar för fler att våga och vilja ta sig an lärarutbildningen. Just en modell som är välkänd som Dalamodellen lite, att man kan utbilda sig och få lön samtidigt som man är på en skola. En modell som inte är så beprövad ändå. Varför väljer du ändå att lyfta fram den här modellen? Vi har ju Dalamodellen, men vi har också ett samarbete i Värmland mellan Karlstad universitet och bland annat Säffle kommun där man också jobbar mer med distansutbildning om jag är rätt informerad. Jag hoppas att Karlstad universitet som nu precis firar 20 år dessutom, jag hoppas att de kan tänka sig att ta emot det nya statsrådet inom en snar framtid så att jag får titta närmare på detta. För att jag tycker att det verkar spännande, inte minst skolchefen i Säffle kommun säger själv att det här har varit väldigt framgångsrikt och man har också lyckats få de håller på ett år ungefär, men man har också lyckats få personer som kanske inte annars hade valt att läsa till lärare att göra det och man har kunnat behållt personal inom skolans värld medan man utbildar sig. Så att det finns lite olika modeller och ja, jag får helt enkelt lära mig mer, men det är tillräckligt intressant för att sätta fokus på det, det tycker jag. Och avslutningsvis att samarbeta och jobba med Anna Ekström. Berätta lite hur du ser på ert framtida samarbete. Jag har ju samarbetat med henne också nu eftersom jag fram till nu har varit ordförande för riksdagens utbildningsutskott. Hon är en väldigt lätt person att samarbeta med och jag har stor respekt för henne. Det ska bli jättekul att få vara tillsammans med henne på utbildningsdepartementet. Stort tack! Tack!